I uppgiften 4 så har jag en integral som jag ska beräkna. Integralen från minus 1 till 3 på 3 stycken x i kvadrat plus 2 stycken x dx. Sådär. Så det jag gör här det är att jag hittar den primitiva funktionen. Så den första termen den har primitiv funktion x upphöjt till 3. Och den andra har x upphöjt till 2. Från minus 1 till 3. Så tar jag den övre gränsen. 3 upphöjt till 3 plus 3 upphöjt till 2. Sedan subtraherar jag den undre. Så får jag minus 1 upphöjt till 3 plus minus 1 upphöjt till 2 på det där sättet. 3 upphöjt till 3, det är 27. 27. 3 upphöjt till 2, det är 9. Sedan så ska jag subtrahera. Minus 1 upphöjt till 3, det här är lika med minus 1. Och minus 1 upphöjt till 2, det är detsamma som 1. Så jag får minus 1 plus 1, det här är lika med 0. Så jag ska dra bort 0. Så jag skriver det, minus 0. Så sedan adderar jag ihop 27 och 9 och får det till 36. 36. Sådär.